Ja, nu har jag gjort min första vecka på denna skola. Jag har redan fått mitt nya skåp. Akta när får du ge! Fan, måste spöra den där. Fan! Va? Ska vi slå om på snoppen? Nej, men jo. Du måste ju slå ner. Jaha, varför sa du att vi skulle slå om på snoppen då? Men skit i snoppen! Nej, det vill jag inte. Alltså, käften, vi går in nu. Ja, är det någon som känner sig manad att redovisa den här julgrejen? Ingen? Ja, okej, men då får du komma upp. Men säger du fel, då blir det IG, men kom. Ja, du får ju börja. Ja, för mig är julen, för då får man massa klappar. Eller jag, min far klappar till mig, den farmor. För de tycker det har med uppfostran att göra. Att göra med den äter vi julmat. Vi brukar köpa fel i julmat från Felix. I tonna där och galvåror. Sen är det talanga på TV, men jag får inte se det. För jag är tydligen för våldsamt. Det är tydligen för våldsamt. Sen börjar min far och min mor och superterrorlösa. Nu får det fan vara nog! Håll käft! Ja, är det några andra som kan dela och gissa kanske? Roger, Peter? Men vi är inte klara än. Okej, men då får ni ju klart i grupprummet idag. Så att det blir klart. Och sen klipper man din fule fan. Följ med dem så jag slipper se dig. Bra. Då kan du dra. Abla! Vi gör det med. Hur? Vi ser att vi behöver hjälp med sånt. Han spelar svans. Han vet. Vilken är det? Men vi hittar bara på någonting. Han är ju fan för dum att fatta någonting. Ja, smart. Jag menar, dumt. Öppna mig! Kom här! Jag heter Augustus Charles Fredrik Rödskägg Vinter Kreisman. Ja, jag är säker. Du måste hjälpa oss med det. Jag vet. Jag skulle hjälpa dig till det. Nej. Nej, nej. Det är en annan sak. Jag ska bara hitta cykeln. Precis, jag glömde nyckeln hemma. Jag kan inte göra det själv. Nej, men alltså jag har... Tänkt. Alltså jag tål inte solen och så. Det var vampyr som inte tål solen. Nej, men alltså det var en vampyr som smittade mig. Det tror jag inte på. Ah, nu slog jag miss på snoppen. Kom igen, Klippan. Vi får inte göra det här nu, för att spö. Vad fan håller du på med?
Nu jävlar blir det IG! Vakar med henne med klittmännen? Kommer Röger och Peter ta körpen? Och är Claes verkligen en lärare? Eller bara en arkt som cykel? Det får ni veta nästa veckas. I deras adventkalender.